Sitt. Sitt. Nu ska jag sjunga en sång. Jävlar. Kom nu, Fille. Nej, det går ju inte det här. Sitt, sitt. Sitt. Vad har en sjö? Men sitt, sa jag. Sitt, Fille, sitt. Shh. Vad har en sjömanskopp? Nej, men Fiddler. Så, vi ser. Så ja, fin. Så ja, inte så. Vad har en sjömanskopp? Från firma Eckenbrecht i Kiel. Ta ner det igen och prova här. Det går inte att göra sjunga med den här. Vet jag inte. Uff. Kom nu, Fille, nej, fan, jag har ingen... Kom hit, Fille! Nu måste jag bara få fråga, hur lång tid till tar det? Tar vad då? Tills det blir min tur, tills jag får träffa doktor Landgren. Ja, det kan jag tyvärr inte svara på. Jag skulle vara här klockan 10. Jaha. Mm. Klockan är 12:30 nu. Ja. Varför skulle jag vara här klockan 10? Ja, men ni var väl kallad då? För att sitta i det här väntrummet i 3,5 timme. Det finns ju tidskrifter. Du, jag har läst 5 motorblasker från förra året, 2 Allers, 1 Kalle Anka och 26 blädderblad om könssjukdomar. Nu undrar jag bara lite stillsamt när det blir min tur. Ja, det vet jag inte. Vi har faktiskt andra patienter här. Ja, du, jag ser det. Jag är inte blind. Det är inte därför jag är här, gudskelov. Varför är ni här då? Därför att jag är sjuk, såklart. Ni verkar inte särskilt sjuk som ni håller på. Förlåt? Jag verkar inte särskilt sjuk. Jag verkar inte särskilt sjuk. Hur fan kan du sitta och säga att jag inte verkar vara särskilt sjuk? Vad är det för jävla attityd? Vad fan tror du att jag är här för? Hur fan kan du ifrågasätta om jag är sjuk eller inte? Är du läkare kanske? Nej. Nej, just det. Och ändå har du mag att säga att jag verkar inte vara särskilt sjuk. Jag kanske skulle vara sjukare, det är så du menar, va? Jag skulle kanske ha en stämgaffel genom ögat och akut blodstörtning i anus. Skulle du vara nöjdare då? Har ni lapp? Lapp? Nummerlapp. Ja, det är klart att jag har nummerlapp och den står i nummer 9. Sist jag hörde något var det nummer 8 och det är 2 timmar sedan. Nummer 9. Här. Mm-hmm.
patientbricka. Ja, jag har tyvärr ingen patientbricka, men det kanske är bra ändå. Nej, då får ni ta och lösa in den i disken på våning 1, korridor H. Följ den gula linjen och sen kan ni komma tillbaka hit. Och ta en ny nummerlapp? Just det. Och vänta 3 timmar till? Nummer 10. Patientbrickan, 5 timmar senare. Akut. Och kvittot? Kvittot? Ja, ni har väl betalt avgiften? Vilken avgift och vilket kvitto? Det som ni får när ni erlägger 65 kronor i kassa 6, våning 2, korridor C. Följ den röda linjen och kom tillbaka hit sen. Har ni aldrig varit sjuk förut? Nummerlapp. Patientbricka, kvitto, pass, kreditkort, körkort, foto, lånekort, skonummer och vigselattest. Räcker det? Och vem skulle ni träffa? Doktor Langgren. Tyvärr, doktor Langgren slutade klockan 4, men han är tillbaka om 3 veckor. Ska ni ha ny tid då? Absolut. Under tiden så kan ni ge Langgren det här benet. Kan ni be att han syr upp en ny knäskål så kan han ringa mig sen när han har tid att sy fast den. Tack! När elefanter dansar över rosornas bädd och natten varit vild och exalterad, då får man lov att säga med fog i arren att den rabatten var nog felplacerad. Som en ros i barmen Fatoumi, som en nål i armen Fatoumi. När rosor börjar dansa, då är djävulen lös. Han tycker om att rosorna beskådar. Han sporrar dig så lustigt till stordåd, min tös. Ja, ni hetsar upp varandra, ni båda. Som en blues på kvällen, Fatoumi. Som en natt i cellen, Fatoumi. Men vad hade du att göra då i dessa kvarter? Det kan man ändå fråga sig, min sköna. Nu kan du inte dansa på klöverns ängar mer och aldrig mera älska i det gröna. Det var fel planering, Fatoumi. Som en överdosering, Fatoumi. Jag minns när du var liten, du var så söt och snäll. Nu tänker du nog mest på heroinet. Bland dansanta elefanter är du en bagatell. Betänk dig där och torka undan flinet. Som när farmor snöt sig, Fatoumi. Som när Kryger sköt sig, Fatoumi. Ta nu dina rosor och lägg dem i en grop, eller låt dem flyga ut genom ditt galler. Eller
ska elefanterna få krossa alltihop medan natten obönhörligen faller som en 30-tonstruck, fattar du mig? Som en allra sista suck, fattar du mig? Begripa att jag bara säger det så har jag det sagt. Det är ju bara idioter som stannar kvar i här Sverige som Hans Werthén brukar. Alla barnen badade och hade kul, utom Lotten. Hon låg på botten. Tittade jag omkring. En gång fanns ett landskap i blicken. En horisont som skar genom tiden. En soluppgång och en skymning. En gång fanns ett uppsåt. En tanke. Ett sätt att förhålla sig till sin uppgift. En gång fanns en avsikt, en rimlig föresats. Nu finns ingenting av detta. Tittar omkring. En gång var vi satta att förvalta ett pund.
att förvara en värdighet. Vi var bärare. Nu är vi ingenting av detta. En gång gick vi över marken som en del av den. Som en del av oss själva. Nu går vi inte längre. Vi multnar springande. Titta dig omkring. En gång mötte vi ett ansikte som mötte oss. Vad möter vi nu? Regn faller och vi ser regn. Men det är inte regn. Det är giftiga ränder på insidan av våra lungor. Vind blåser. Och vi känner vind, men det är inte vind. Det är våra förfäder som viskar till oss. Men vi kan inte längre lyssna. Vi kan inte språket längre. Vi kan ingenting. Titta dig omkring. En gång lyfte vi morgondagen och höll upp den som en trofé. Det fanns ett löfte förborgat och våra barn tindrade. Det gör de inte längre, långt därifrån. En gång visste vi att bevara. Att respektera gåtan. Det gör vi inte längre. Vi tror att insikten om oss själva finns i ett svar. Så långt har vårt armod fört oss. Så titta dig omkring. En gång till. Det är svårt att se när man blundar för. Hey, oh.
Jag känner mig bara jättetramsig. Jag vill inte, ja, men det är säkert jag känner mig det, va. Och det vill jag inte vara. Det känns inte, det känns som minus 50%. Det vill jag inte göra. Vi får se. Nej. Mina, mitt pekfinger. Det går till höger så mycket mitt pekfinger hela tiden. Was darf Satire? I Satire darf alles! Jävlar. Jag får inte fingret på det. Nu då, era jävlar. Det är så svårt med satir. Det är skitsvårt med satir, ska ni veta. Det är jävligt svårt att sjunga, därför att man måste sjunga liksom en undermening hela tiden som ligger under hela tiden, fast man får inte säga den. Det var svårt att visa den undermeningen, men inte att säga den. Ångvisslanden vrålar och flickan simmar vilt i sina egna tårar när hon från Ceylon skiljs. Till slut så tar hon fram den. Unter meinen. Hon ger honom i handen en liten mörkbrun sak. Hans tuggtobak, hans tuggtobak, hans lilla stycke tuggtobak är för firma Eckenbrüchtig Kiel. Hon ska bli mamma, men snart ska båten gå. Hon snyftar och hon stammar och han hör tanksprit på. Hon smeken ömt för allan med händerna i brallan. Han fingrar på en sak. Tuggtobak, sin tuggtobak, sitt lilla stycke tuggtobak i för firma Eckenbrüchtig Kiel. I Batavias hamn den trygga, hans skuta ligger still. Med flickor ska man ligga, varför finns de annars till? Han jobbar för det glatta med naken på en matta. Sen tar han fram där bak sin tuggtobak, sin tuggtobak.
tobak sitt lilla stycke tugg tobak i från firma Eckenbrechtig. I Hamburg ankrar båten för den gick ej i kvav för mig av affan. Det är svårt med satir. Satir är svårt, det. Det är väldigt svårt med satir. The very next song we're gonna do for you now, it's a love song. Maybe the most beautiful love song ever. Goes like this. I met a ginseng bar queen in Memphis. She tried to take me up just for a ride. She had to hear me right across the shoulder. Said I just can't seem to drink you off my mind. In New York City, I had to put up some kind of a fight. The lady, then she covered me with roses. She blew my nose and then she blew my mind. Said, "Honky tonk women, give me, give me, give me the honky tonk blues." Said, "Honky tonk women, give me, give me, give me the honky tonk blues." Hit it, man. Punka och kan inte fåla till en innerslang nu mer. Det kan inte begripa. Ja men en dröm från snart.
oss två. Kanske fanns det mer än vad vi någonsin kunde nå. Det finns vissa saker som man bara kan förstå. Just som allting är över, spar och öv som kom i min dröm, så vill jag gömma dig i hjärtat bakom dörren och då och då få ta dig till mig som jag gjorde förr. Fast allting är över. Det finns bara en väg. Och det är din egen väg. Och det är det här att varje morgon var tvungen att vakna upp och känna att vägen, alltså vägen handlar om att samla material. Vi måste samla material för den här enormt långa resan vi en dag ska göra. Och den väg då vi har att hantera är en svärdsägg. Ett samurajsvärd som vi måste balansera på. Och om vi skulle plötsligt tappa balansen och falla ner från den svärdsäggen, det är ganska jävligt svårt och det skär i fötterna att gå på den nämligen. Då ligger vi jävligt illa till, bara för att då hamnar vi nere bland monstren, bland odjuren som kommer äta upp oss. Därför sysslar jag med, i min kreativitet, att hela tiden försöka skapa vissa fågelvingar som jag tatuerar in på min kropp. Som kommer att lyfta mig upp ur situationen av att jag ramlat ifrån en svärdsägg rakt ner i helvetet, så lyfter de här vingarna upp mig och jag fortsätter någon annanstans. Det är en fullständig kommunikation med fågeln som jag har inom mig. Jag vill inte bli påmind. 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 Ge oss. Ge oss. Ge oss.
Han som har skrivit den här låten, han heter Kurt. Alltså Kurt heter han på tyska. Han dog 1935 för egen hand. Han ligger begravd i Mariefred. Hamburg ankrar båten, för den gick ej i kvav. För Maria har gått för gråten, varnat på reperban. Nu känner pojken bittert hur det på tungan sitter. En frän och syrlig smak. Fan. Men jag kan ju inte, nu är jag låst upp så här. I Hamburg. Nej, men fan. Jag vill ju inte göra detta. Det är som uppspelning i musikskolan. Det är det som är så jävla plågsamt. Hej, mitt namn är Antonia Dahlgren. Jag är kursledare. Det finns i Sverige idag ett allt överskuggande problem. Det problemet heter politikerförakt. För att ta itu med politikerföraktet har vi startat en intensivkurs i politisk omskolning. En kurs där vi lär dagens politiker möta morgondagens förakt. Kort sagt, en terapikurs för 90-talets politiker. Stig in. Är du sjuk? Nej, jag är politiker. Det syns. Ta av dig byxorna. Och så dra några av dina vanligaste politiska paroller. Nu, här direkt. Ja, ställ undan väskan där borta och så ställ dig här. Och, vi... Jo, vänta, jag har ett tal här i väskan. Nej, släng undan pappren och så tala direkt till publiken. Vi måste värna om den lilla människan. Vilken lilla människa? Hur liten då? Så här värnar ni bara om dvärgar. Ta av kavajen och fortsätt. Omsorgen om de gamla. Om de gamla, om de unga, om de arbetslösa, om de handikappade. Utslagna, ensamstående, avvikande, troende, flerbarnsfamiljerna och om invandrarna. Floskler. Ta av slipsen och tala om vad du står själv. Ja, med hänsyn till sittande utredning så kan jag inte... När såg ni en utredning sitta sist? Snart börjar de väl gå också. Är det smörgåsbord du talar om? Skjortan av. Ja. Vad anser du om skattetrycket? Ja, vi inom vårt parti har lovat... Guld och gröna skogar och kommit med nödmynt och kalhyggen. Folk har genomskådat det där. Det är ingen som tror på dina löften längre. Bort med glasögonen. Folk ser ju själva vart det barkar. Att många får det sämre när några får det bra. Att jobben minskar och inflationen ökar. Folk vet att ni har tappat greppet om landet. Skattemoralen är körd i botten. Jo, det. Solidariteten är rutten. Ja, det. Klassklyftorna ökar. Jo. Börjar du fatta varför det finns politikerförakt i det här landet? Jo, det. Och du vill fortsätta som politiker? Jo, det tror jag nog. 90-talets politiker tror inte han vet. Av med tröjan. Du vill bli en framgångsrik politiker. Ja. Framgång är lika viktigt för dig som för alla andra. Ja. Öppet i halsen. Har man hår på bröstet så ska man visa det. Framgång i det här samhället byggs på köpta jurister. Och mutade experter. Nolldeklaration. Och på arv. Svarta affärer. Luftkontrakt. Markspekulation. Fattigkonkurser. Briljant ring. Tack. Social ställning byggs på ekonomisk brottslighet. Och byråkratiskt mygel. Golfklubba och Rotary Nord. Makt byggs på korruption. Och på smörjning. Hur betraktas dessa framgångsrika människor i samhället? Som skurkar. Som gangsters. Som svin. Är de föraktade av folket? Folket föraktar dem. Fel! De föraktar folket och folket föraktar det där. Folket föraktar politiker. Folket föraktar inte direktörer, advokater, bilskojare, knarkungar, kommunalpampar, läkare och finanshajar. Tvärtom. De utgör gräddan av Sveriges ansikte både utåt och inåt. Alltså, regel nummer ett. Framgång i det
offentliga livet förutsätter kriminalitet. Rätt. Regel nummer två. Framgång i det politiska livet förutsätter förakt. Förakt? Politikerförakt. 90-talets politiker är en frukt av 80-talets politikerförakt. Vad betyder det? Det betyder allt. Det betyder att du ska visa att dina politiska motståndare är hållningslösa kräk som saknar kuk. Och ryggrad. Du ska suga tag i politikerföraktet och vända det till ett vapen. Jag ska försvara föraktet, visa att folket har rätt. Jag ska bli mannen som drar Sverige upp ur dyngan med mina egna två armar. Spänna ut bröstet. Utstråla vitalitet. Knyta händerna. Demonstrera tyngd. Hot. Det är så folket behöver dig i 90-talets Sverige. Inte som en torr, färglös, malande riksdagspolitiker som snackar om saker som ingen vill höra på ett språk som ingen förstår. Jag ska ändra mitt språk. Från kanslispråk till klarspråk. Till 90-talets språk. Det heter inte utvecklingsstörda. Det heter idioter. Det heter inte fördomar. Det heter sanningar. Det heter inte invandrare. Det heter utlänningar. Bra. Och nu ska du hålla ett tal om utlänningarna. Direkt ur hjärtat till svenska folket. Varsågod. Svenskar. Det vakar ett hat i landet. Det ringlar giftiga ormar vid moder Sveas bröst. Någon skäl hammaren ur den svenska arbetarens hand. Någon skäl brödet ur de ljusa barnens munnar. Ni vet vad jag talar om. Länge har vi delat vår välfärdskaka i allt för många skivor. Nu stundar uppgörelsens natt. Vi öppnade våra gränser. Vi ställde våra dörrar på glänt. Vi gjorde vad världen krävde av oss som medmänniskor. Nu nalkas andra tider. Nu kräver svensken vad svensken tillhör. Nu kräver svensken sitt land tillbaka, här och nu. Svenskar, låt 90-talet bli ett rent decennium i Sveriges historia. Sverige åt svenskarna. Så det är väldigt viktigt. Jag säger va. Du. Va? Du. Va? Du.